Hej och välkomna. Och Matti, var är vi idag? Idag är vi i Österbybruks herrgård. Vi har återvänt hit. Ja, sjukt spännande. Så vi är väldigt taggade. Det var ju här vi nästan flydde i skräck från förra gången. Ja, bakom herrgården i Allén där. Ja. Och vi har en liten överraskning med oss idag. Idag har vi faktiskt med oss två som köpte auktionen via Musikhjälpen som vi hade förra året. Ja. Så det ska bli sjukt kul att ta med dem. De budade högst och fick vinna en liten exklusiv resa med oss. Så de är sjukt taggade, så det kommer bli kul faktiskt. Mm. Verkligen. Men nog om det. Nu går vi in och berättar mer. Ja, häng på. Vi har valt ut lite speciella ställen på den här herrgården där det spökar lite extra. Och ett av de ställena är här. Mm. Per Adolfs Tams rullstol. Ja. Och han ärvde ju det här herrgården på 1800-talet av sin moster. Mm. Och vad har hänt med den här rullstolen? Varför är den så speciell? Det sägs ju att den flyttar på sig. Ibland ett par meter. Eller ibland till och med flyttar sig från rum. Ja. Du nämnde någonting om några städer eller vet du, de tjänstefolket. Ja, när han Tammen då dog så stallade de upp den här rullstolen på vinden. Ja. Och pigorna var helt galna för att det lät hela tiden från vinden att den här rullstolen rullade omkring. Mm. Så de var helt galna på den. Så de stallade ner den här och än idag så sägs det att den här flyttar sig. Ja, det är ju väldigt intressant. Så vi ska hålla stor koll på den här. Helst en övervakning här. Se om en övervakning här, absolut. Se om den flyttar sig. Ja. Häng med till nästa ställe. Ja. Yes, nu står vi i blå salen som är också ett speciellt rum och där finns det en flygel som sägs det ska spöka rejält på. Mm. Och vad har du att säga om det? Det är ju alltså Jenny Lind. Tammen vart förälskad i en dam som hette Jenny Lind, en sångerska. Mm. Och han köpte den här flygeln till henne. Och hon var här och spelade när han hade fester och sånt i herrgården. Och gäster som har varit här har ju hört den spela hennes musik än idag. Den är lite skum. Så det är ju riktigt häftigt. Så här blir nästa ställe vi kommer att hålla extra koll på i natt. Mm. Så väldigt intressant. Då går vi vidare. Yes, nu sitter vi i ett väldigt speciellt rum och ett väldigt speciellt bord. Vad är det för bord, Matti? Seansbord har jag hört att det ska vara. Mm. Att förut innan hade man vid seanser och satt vid ett bord och pratade med andar och lite sånt där. Så det är lite kul att de har varit troende då också, i dåtid. Ja. För det var väl lite tabu kan jag tänka mig. Eller? Ja. Och här fick vi ju riktigt bra kontakt i våran första spökjakt. Ja, det var bland de bästa ställena faktiskt. Mm. Så det var lite märkligt. Ja. Så här, vi kommer faktiskt starta våran spökjakt där. Och då hade vi tänkt, hur hade vi tänkt gå ut i vägen då? Jag tror vi kommer samlas allihop här inne och försöka få igång, prata med bordet och kanske köra Ouija också för att öppna upp hela huset. För vi har ju märkt, Ouija kan starta upp ställen. Mm. Och kör vi där på det här så kanske det ger massa. Ja, så jag får hålla tummarna på att det funkar. Mm. Men, ja. Ja, nu står vi här utanför herrgården och här har du sett en svart dam. Ja, just det. Katarina Bauer tror jag hon hette. Mm. Och hon ska synas här av gäster som har sett att en svart dam har sprungit in här i herrgården. Mm. Tydligen hade hon sin bror här så hon åkte hit och sökte tröst. Hon gifte bort sig.
Så det är, jag har förstått. Ja, intressant också. Så vi får hålla lite koll här om vi ser någon svart dam. Det vore ju häftigt. Ja. Och då, om hon nu springer in så borde hon ju springa omkring in också. In i slottet. Ja. Eller herrgård. Herrgård. Ja. Mm. Vi får se. Men ja, vi fortsätter. Japp. Så, nu har vi kommit till det bästa stället tycker jag. Mm. Och vad är vi nu då? Nu är vi i parken här, i allén. Allén. Och vad är det som händer i allén? Här ska man ju se en vit dam gå förbi träden här bakom. Mm. Och det ska ju tydligen betyda otur att se henne. Ja. Hon lurar ju tydligen karar. Ja. Vad är storyn bakom den vita damen? Det är väl att hon lurar kararna att bli förälskade i henne, ja. Och sen får dem att dränka sig i dammen. De hittar ju en man i dammen, ja, här dammen nere. Ja, dammen där borta. Ja, som hade blivit förälskad och ja. Och det här stället, det är det stället vi har upplevt mest på. Alltså det här är bland det värsta ställena jag har varit på. Ja, absolut det värsta. Det var här jag ville fly. Ja. Och jag tror vi har fått in faktiskt hennes namn. Eller den svarta damen tror jag. Mm. Under en spökjakt. Mm. Så här kommer det bli väldigt intressant att utreda i natt. Ja. Och där har vi skymtar ju monumentet där borta. Ja. När vi kommer gå sen. Så följ med. Mm.